now I'm in it. Koffert såg ingenting i ty han hela tiden tittat bort. Han var smutsig över hela kroppen, vilket avledde hans uppmärksamhet för tillfället. Måtte fan ta dig, skrek Jidder och bet sig blodig i sin förtvivlan. Petrus skämdes ymnigt och gjorde sig ett hörn av det gamla rummet, utan att veta vart han skulle vända sig. Marcelskap. Det är sådana som jag allt bygger på, tröstade han sig. Men gud! Tures bensinstopp. Ur Ernst Nymans roman Eremiten. Tiden runnit ut. Den överdrivna artigheten hos herr Holm. En iakttagelse av Birger Make. Den överdrivna artigheten... Långsamt på förra, så jag måste vara snabb nu. Tre. Kör då! Tre stickar representerar Sverige. Okej. Sant eller falskt? ABBA har vunnit Eurovision. Ja, vet du vilket år? 72. Att tugga i sig denna sanning så uppgiven. Som modern transportmetod är cykeln efterbliven. Och dessutom är dess charm förskräckligt falskt beskriven. Tjusningen med cykeln. Jag kan inte sitta någonstans. Har man joggmage får man sylt i avföringen.
Och sen när jag trodde jag var frisk, då fick han en... Jag är trött, jag vill sova. Jag är också trött. Jag är trött i fötterna. Sov nu. Varför utvecklas inte vi? Varför tar inte vi fladdermöss över jorden och börjar gå på två ben och sover i riktiga sängar på nätterna och flyger i bekväma sängar? I mitt ekosystem, så nu kan jag också skicka sms. Förstår du vad det betyder? Nej, inte riktigt. Jag kan dirigera hela mänskligheten mot sin egen undergång. Jag har redan börjat. Idiot.